Varsågod. Hur ska vi göra? Nu är vi alla konsumenter också och vi är mycket intresserade av konsumenter i vår grupp. Och jag ska prata om ett forskningsprojekt som hade till syfte att just studera. Men när jag kommer ut i butiken, varför jag får guidning som konsument i att göra ett aktivt klimatvänligt matval? Ska vi se här. Det här är bilden från min avhandling och jag återkommer till den om en stund. Men man kan säga att vårt projekt, det genomfördes ju för några år sedan. Och vi kan ju se att när vi började projektet för 5-6 år så fanns det en ganska stor... Det var lite jobbigt att prata om det här med handeln. Det var lite känsligt och man vill inte komma med pekpinnar och säga till konsumenten du borde göra det här istället, utan man säger att nej, men det är upp till konsumenten att göra de besluten. Vi tillhandahåller och sen får ju konsumenten göra det utifrån sina övertygelser och vad man tycker är viktigt. Men då ville vi gå ut och se vad finns det där ute då, att hur möts konsumenten i butiken av om man vill göra ett aktivt val. Och då hade vi den här som på något sätt skulle illustrera det här väldigt komplexa systemet. Att man ska tänka på vilket matval och man ska fundera över hur man kommer till affären. Ska jag gå eller cykla? Och sen ska man också fundera över hur ska jag hantera det här, den här råvaran när jag kommer hem? Hur ska jag tillaga den för att göra det på så bra sätt som möjligt? Och ska jag köpa ekologiskt eller lokalt eller säsong? Och vad vi ville illustrera, dels hade vi det här som en guidning i att hitta information som på något sätt kunde ha en koppling till klimat. Men vi ville också illustrera att det här är inte så lätt för en vanlig konsument att hantera den här situationen i det faktiska valet. För vi är alla där att det är lite stressigt, det är lite hetsigt, det ska ätas nu och här. Det är många i familjen som har olika krav på det som ska tillagas och någonting ska det bli av det här. Vi ska bli mätta och belåtna. Så det här gick vi ut med och då kan vi säga att vi hittar inte så mycket. Vi hittar nästan ingenting. Men jag tror att hade vi gått ut idag så hade det sett lite annorlunda ut. Men vi hittar en del som jag kommer att återkomma till som man kan använda sig av som verktyg i att kommunicera de här sakerna till konsumenten. Men det är också det här som är konsumentens vardag och det är det här som vi möts av när vi kommer in i butiken och som till stora delar styr vad vi faktiskt väljer att köpa. Här har vi kött, det är skojigt och det är sommar. Någonting vi kan unna oss och det är lite festligt. Här har vi frukt och grönt, det är hälsosamt och nyttigt. Och det ska vi äta för att vara goda samhällsmedborgare och inte bli sjuka, äta mycket vitaminer. Och det här är ju konsumentens vardag i mycket av det som de gör i sina val. Att de här associationerna som finns till de här olika, om vi nu kontrasterar kött mot frukt och grönt. Att det finns olika associationer till de här produkterna och vi köper av olika anledningar. Så det är viktigt att ha i bakgrunden här att många konsumenter funderar utifrån de här aspekterna. Och också att priset är ju såklart väldigt viktigt när vi kommer in i butiken. Många styr sina val utifrån det som finns i det här veckobladet som ligger precis när vi går in i butiken. Okej, så att det är ett oerhört komplext matval. Vi vet och vi har hört här idag om hur komplicerat det är. Men kan vi då lägga det på konsumenten att hantera den komplexiteten? Eller finns det något sätt som vi kan förenkla och göra det lättare att göra val som faktiskt har en positiv effekt för klimatet? Så att vi har den vetenskapliga förklaringen och den är såklart viktig. Men vi kan också kan hitta budskap som vi kan anpassa för människors vardag så att det blir lättare att göra den typen av val. Här är en liten bild, ett försök som vi gjorde nu i somras där vi bad människor att bara rangordna utifrån ett klimatperspektiv. Dåligt till bra. Och det som är intressant när man börjar prata med konsumenter det är att man är jätteintresserad av de här frågorna. Man vill lära sig, man vill förstå bättre och kunna göra bättre val. Och i den här diskussionen så lär man sig. Och jag tror att där finns en nyckel också att erbjuda en plats att prata om de här sakerna. Att ge utrymme för diskussion. Att bjuda in konsumenter att prata så att vi får en positiv spiral i kunskapsöverföring kring de här komplexa sakerna. Så att, hur kan man göra? Man kan utveckla de här produkterna.
Frukt och grönsaker, de ska ju upplevas lika enkla och lätta att använda som andra alternativ som har en större klimatpåverkan. Och vi har hört idag, och det är också vår stora erfarenhet i det här projektet, att det har skett en enorm produktutveckling just för de frysta produkterna, de enkla alternativen. Där kan vi se att det har hänt mycket. Men också att man kan berätta om de här klimatfördelarna som finns med vissa produkter gentemot andra. Den informationen kanske inte är lika tydlig än i butikerna. Och att grönsaker ska ses som ett givet alternativ till kött kanske. Att det inte ska vara lika svårt. Och det behöver inte vara så att man behöver sälja mindre. Man säljer annat. För det kan man ju såklart tycka är lite komplicerat om man har en butik. Att någon kommer in och säger att du ska sälja mindre utan andra saker. Den här, om ni minns den fina bilden i början med kålhuvudet och det var lite blomkål och annat. Den skulle vi arrangera och göra en fin bild. Vi gick till butiken och handlade. Vi fick vara flera stycken för att gå dit och handla de här produkterna. Sen när vi skulle ta bilden så skulle vi köra ut och vi skulle ha fint ljus. Då fick vi använda den här skottkärran. Och det är intressant att vi kan gå och handla saker som är så tunga. Det största kålhuvudet vägde 8 kilo. Och bära hem det. Och det är någonting som vi möts som konsumenter. Vi kan såklart välja ett som är mindre. Men det finns i butiken den typen av produkter som är ganska svåra att hantera. Man kanske inte behöver gå till affären med en skottkärra varje gång. Men det är intressant att det är möjligt. Och sen är det också så att när vi kommer till frukt- och grantavdelningen så är det också många som upplever den som ganska komplicerat att ta sig an. För man vet att det innebär det är mycket arbete som ska ske med produkterna när man väl är i hemmet. Så man kunde förenkla den här hanteringen och erbjuda andra lösningar skulle det kanske kunna öka. Men kommunikation, hur kan vi kommunicera de här fördelarna som finns i de här produkterna? Och det vi kunde se var att det fanns ju indirekta vägar till konsumenten. Det som kanske inte uttrycks direkt som att det har en positiv klimatvänlig effekt. Men om man pratar om att saker är i säsong så kan vi börja diskussionen om när ska jag äta vilka saker under vilken tid av året. Och vi pratar mer om frukt och grönt. Vi kan också se att lokal mat är väldigt intressant och något som man tycker är viktigt. Och även där kan vi fortsätta kommunikationen kring hur är maten producerad, var finns den och kan vi stärka den lokala kopplingen. Och sen hälsa. Vi vet att frukt och grönt har väldigt positiva hälsoegenskaper. Kan vi öka den konsumtionen så kan vi också förbättra. Så att man kan leda konsumenten i en viss riktning genom att använda de här nyckelbegreppen. Och det vet vi att man att man också gör. Men det kan fungera som en inkörsport till ett mer klimatvänlig konsumtion, helt enkelt. Och sen är det här med förpackningar. Det är hela tiden en avvägning. Ska vi ha mer förpackningar och mindre förpackningar av till exempel frukt och grönt? Vi vet att konsumenten är väldigt negativ till förpackningar. Frågar vi konsumenterna, vill du köpa mer förpackad frukt och grönt? Nej, det vill jag inte. Ändå ökar den försäljningen. Och vi vet också att man har mindre förtroende för omärkta förpackningar eller produkter. Om det inte står en avsändare på någonting så tänker man att den är nog lite sämre än de som har ett tydligt varumärke eller en tydlig avsändare. Så att en märkning, som då måste man ju ha en förpackning för ofta. Man kan sätta ett klisterlapp också. Men en förpackning kan ge utrymme för mer kommunikation. Man kan berätta om de här fördelarna. Men också skapa det här bandet mellan producenten och konsumenten. Och sen inte minst så ökar det ju oftast produktens hållbarhet. Och det är inte någonting som är etablerat i konsumentens medvetande än. Att en förpackning faktiskt kan bidra till att produkten håller längre. Så där finns det en del att göra. Och sen ska jag berätta om en djärv studie vi har gjort. Igår när jag kom till Stockholm så gick jag av tåget och så gick jag in. Där ligger en butik i bottenplan på centralstation. Gick jag in genom entrén där och så möts jag av lite fågelkvitter precis i entrén. Och då är det ju så att ni kanske har varit i butiker på sista tiden och ni vet att när ni kom till mjölkdisken så är där kor. Och sen kanske där är lite havsljud i fiskdisken. Men, och i frukt- och grantdisken är det ofta lite fågelkvitter. Och då är det så att de här företagen som säljer de här ljudsystemen har sagt att jo, men om du har fågelljud i din frukt- och grantavdelning så ökar försäljningen av
ekologiska produkter. Men det fanns ingen förklaring till varför det skulle vara så, men det var på det viset. Och då ville vi undersöka, är det på det viset? Och vad kan det finnas för någonting som gör att det skulle vara på det viset då? Så här gjorde vi en studie där vi hade morot som ett exempelprodukt. Och vi hade kommunikationen att det var klimatvänligt eller ekologiskt eller bara morötter. Och sen var vi intresserade av, vi tänkte så här, att okej, fågelljud skapar associationer till natur. Och om man känner sig som en del av naturen så har man också en större benägenhet att köpa saker som då är bra för naturen. Alltså ekologiska eller klimatvänliga produkter. Så att vår hypotes var att när vi spelar fågelljud, då ökar betalningsviljan för de här produkterna. Och det vi kunde se var att fågelsång då ökade betalningsviljan hos män att köpa ekologiska produkter, inte för kvinnor. Vi hittade ingen effekt av fågelsången och då betalningsviljan för klimatvänligt. Men för ekologiskt kunde vi hitta en sån signifikant effekt av fågelsång på män. Och det är intressant. Alltså det intressanta är ju här att det är på det viset såklart. Men också att varför skulle den här kopplingen till naturen vara viktig? Och för vem? Att vi känner oss som en del av det som händer där ute och att vi kan göra det i en livsmedelsbutik. Kan vi vara så, kan vi förstå i en väldigt artificiell miljö att när vi är där inne så är vi en del av hela alltet. Men uppenbarligen så kunde männen få en liten knuff där att öka betalningsviljan. Det vi också kunde se i den här studien var att då bortser vi från ljudet, men att det är den här gruppen som upplever att man har väldigt låg koppling till naturen i allmänhet då. Där kunde vi se att när vi sa att när de såg en produkt som var ekologisk, då minskade betalningsviljan för den. Alltså att om vi märker någonting med ekologiskt i den gruppen som har en låg upplevd nära till naturen, så har det en negativ effekt på betalningsviljan. Och det är också viktigt att tänka när man tänker ett större perspektiv här. Ska vi gå genvägen mot ekologiskt för att öka konsumtionen av klimatvänliga produkter? Då kan det finnas en risk att den här gruppen som inte är övertygade redan blir faktiskt lite säga nej, men det där är inte för mig. Man tar lite motstånd och tycker att det vill jag inte göra av någon anledning. Okej, så att det finns en stor potential för produktutveckling bland de här fina produkterna. Och man kan ju underlätta för konsumenterna att ändra sina matvanor, nudgings, alltså sätta dem lite mer attraktivt i butiken, puffa sina konsumenter att göra de här valen. Det har vi hört att man redan har sådana tankar. Den här flexitarianerna, de ökar som vi också har hört idag, det är intressant. Och sen att jobba med säsong och lokal och hälsa, som sagt exponeringen i butik. Tack Sara.